God morgon hörni och varmt välkommen tillbaka till en ny vlogg. Idag är det fredag här på gården. Jag håller på att städa ur hönshuset, eller mocka rent. Och jag skulle precis gå och hämta lite halm, men så kom jag på att vi har ju inte såna färdiga buntade liksom, utan Kalle köper ju såna här hel. Och jag orkar inte gå med den där spettet liksom, och det är lite för tungt. Så jag måste gå och hämta skottkärran. Jag tog en liten paus med, för vi har två hönor som värper för fullt där inne. Och speciellt en, hon låg nu och blev lite stressad när jag var där inne och grejade. Så hon började kackla. Hon brukar göra det när man märker liksom att hon typ ropar på tuppen. Eller att hon typ så här säger till att det är något som är farligt eller så. Jag kommer strax mellan. Så jag kände att jag ger dem en liten paus. Och så går jag och hämtar skottkärran så länge. För jag kunde inte ta det där själv. Den är allra längst bort vid hönshuset såklart. Ja, barnen är i alla fall på förskolan. Det blåser lite, så jag hoppas att ni hör vad jag säger. För Guds skull, att du är offret. Bete dig som det också. Kalle kom precis hem. Jag ville senare hämta lite stenar till där pergolan står, den här lilla gången som kommer vara från pergolan till köksträdgården. Har vi lagt en liten gång, och jag skulle behöva hämta lite stenar och bara liksom lägga längs med. Tänker att det blir lite finare. Och vi har ju fortfarande lite sten bakom huset. Och innan har jag liksom hämtat det med skottkärran, vilket har varit långt och jobbigt och tungt. Så Kalle sa det, men vi kan väl, alltså du kan väl ta traktorn bara. Och jag kan ju inte köra traktorn än. Men jag sa att jag gärna övningskör ner dit nu. För nu är det liksom på den lilla väg, och då är det ingen som är där ändå. Så det är ingen jag kan köra på direkt. Tänkte vi skulle göra det där. Gud vad mina strumpor var. Så, och klockan är redan 2:20. Vi ska hämta barnen 16:00. Så det är lite pass på här nu. Om vi ska hinna någonting innan vi ska hämta dem. Jag vet inte om ni tänkte på det heller. I förra vloggen tror jag det blir. Alltså jag vloggar ju rätt mycket nu, så det är lite svårt att hålla koll på när det var. Jag tror det var i förra vloggen. Så nämnde jag typ att jag tror att jag filmade vid typ datorn och pratade om en skylt. Och vi ska faktiskt, vi håller på att fixa en gårdsskylt till gården, vilket känns så himla roligt. Alltså det är någonting som vi har velat ha jättelänge, för vi har ju, det är tre stycken gårdar här som heter Rosa. Och våran är ju i mitten då. Och de andra gårdarna har liksom en skylt med namn. Och jag har tänkt på det så länge, på att vi skulle verkligen skaffa en skylt. Det är så himla fint. Det har liksom inte blivit av än. Och sen hörde en tjej av sig till mig som hade ett företag med sin man som tillverkar skyltar. Så nu håller vi på att titta på olika designs och grejer. Så himla kul. Det ska bli så himla roligt. Alltså jag ser jättemycket fram emot när den kommer hem, när vi ska sätta upp den. Verkligen, känns väldigt mysigt typ att ha ett, alltså att ha namnet på gården. Så att det syns. Det tycker jag är väldigt kul. En koppling. Båda har med broms. Båda är broms. Ja, de är sammankopplade nu, så annars är det att du kan bromsa en sida bara. Ja. Då är det ju vänster sida, höger sida, men de är ju... Okej, så det är broms. Så det där är koppling och det är broms. Broms. Nu är gasen nu borta. Där är gasen. Och sen upp med armen. Thank you.
Vem var det som var så obrydd? Vem var det som var så obrydd? Han heter Brum, sa du igår. Ser du att han har öron? Öron? Eller ögon. Ögonen? Ögon, förlåt för den. Har de inga ögon? Vi fick hem en ny gräsklippare till gården igår. Den här kommer vi också dela på med Kalles föräldrar. Men den här fick en sån personlighet för att han har ögon. Jag har aldrig sett en åkergräsklippare med belysning innan. Jag vet inte om han är söt eller om han är ful. Men vi kallar honom för Brum. För att det var någon som skrev till mig att han såg ut som bilen Brum. Vart vill du då, Mila? Vill du springa någon annanstans? Jo. Ska sova sen? Ja. Du också. Jag ska spela pang pang efter pappa äter mat. Okej, men jag vann ändå. Får inte gå ut på S. Får inte? Nej, man får ju inte gå ut på 2 eller 10. Nej, nu, hörru. Man får visst gå ut på S. Jo. Joho. Det är 10 och 2. Det där är yoghurt, tror jag. Mm. Det är choklad. Det där är vit choklad. Och vad är det där? Det där? Ja. Det är yoghurt, tror jag. Idag, alltså det är så varmt idag. Det är så varmt. Det utlovas regn imorgon. Vi kan ju verkligen hoppas på att det kommer regna. Jag och Viggo har varit i Tranås nu på förmiddagen. Vi köpte lite mat och sen köpte vi lite tråd för Kalle ska sätta. Han är ute nu och han ska sätta nya stolpar och utöka hagen lite till korna som går i skogen. Och jag måste ta tag i det här kaoset. Som är i köket och som är i varenda rum. Som alltid blir. Det blir typ värre med tycker jag när det är varmt. Jag har väldigt så här svårt för att städa när det är varmt. Alltså jag tycker, och det blir liksom värre känns som. Det blir liksom smutsigare fortare när det är varmt ute, tycker jag. Av någon anledning. Och jag bara känner att, men det måste göras, det kan inte se ut så här. Mila ligger och sover. Så det är rätt skönt, så jag hoppas att hon sover en stund till. Ska jag bara starta en podd. Det gör ju faktiskt saken lite roligare. Och lyssna på någonting som man tycker om. Så nu kör vi. Vill du ha en yoghurtbär? Nej. Jag tar bort den här då. Vill du äta den hel? Bita? Varsågod.
Ska mamma dela den åt dig? Ska jag dela på den? Mm. Oj, fortsätt, fortsätt trampa. Bra! Och så får du stanna innan vägen då. Vi har tagit oss ut med barnen. Vi har precis käkat lunch. Eller middag, mitt emellan. Jag hade lite kassler över. Och jag gjorde en faktiskt väldigt god kasslegryta. Som jag hittade på Ica. Icas hemsida. Oskratinerade kassler och tomatsallad. Men vi skippade tomatsalladen. Det var bara kassler, crème fraîche, chilisås eller ketchup. Peppar och rivenost. Väldigt gott faktiskt. Alla i hela familjen tyckte om det. Vi Kalle och Mila är borta vid våran jättesöta nya gräsklippare. Mila vill nog åka, tror jag. Vad är det? Vill du inte cykla mer? Jo. Va? Äter ni glass? Är det gott? Yes. Har du smält eller? Gud, det doftar så gott. Mm. Första regnet på typ 2 månader eller mer. Gud, vad härligt. Njuter du melon? Så fin regnstugan är där borta med det röda fältet på sidan där. Det har precis kommit lite välbehövligt regn. Alltså den här doften. Jag blir typ lycklig i hela kroppen. Vi har ju verkligen behövt regn. Alla har behövt regn. Och jag tror det ska ju regna imorgon. Det utlovas regn imorgon. Så vi hoppas väl på det. Men jag tänkte att jag fortfarande skulle köra min runda i trädgården. För man vet aldrig, tänker jag. Den här är ju så fin med. Barnen sover. Det tog så himla lång tid att söva dem. Jag började med att söva Mila. Vilket så här inte brukar gå jättebra för mig. Men jag tänkte ändå att jag måste ju bryta det mönstret. Liksom. Jag kan ju inte bara söva Viggo hela tiden. Eller alltså, om typ Kalle inte skulle vara hemma. Jag behöver söva båda barnen, så kan det liksom vara skönt. Det gick inte. Alltså inte alls. Stanna där då. Det gick verkligen inte alls. Alltså hon lekte, hon dansade, hon skrattade, hon hoppade. Och jag höll på att bli galen. Så jag skickade sms till Kalle och bara, hjälp! Så vi bytte. Så han kom upp och tog över Mila och jag sövde Viggo. Det blev ändå rätt sent. Klockan är över. Klockan är typ 9:30 nu, tror jag. Jag har suttit och redigerat klart vloggen som ska upp imorgon. Så jag tänkte jag skulle vattna lite. Alltså den här lådan... Det här är den lådan som inte vill alls. Alltså ingenting i den här lådan växer. Kronärtskocka här i mitten. Den misslyckades jag med förra året. Och det ser ut som att det blir samma visa i år också. Vilket är jättetråkigt. Men ja. Ibland, alltså man kan ju inte lyckas med allt. Det är ju en del som inte går så bra. Den där lådan däremot är den som är finast av alla. Där växer det rullika som man börjar komma blommor på. Solrosor, blåklint och sinja. Jättefin låda. Här har direktsådden börjat ta sig. Börjar komma upp lite. Och sen har vi ju krasse, solrosor, sinja, slöjsilja, aster. Jag tror det är där det är. Och här är det också mycket direktsått. Så jag hoppas att det kommer upp. Här är det också direktsått. Och de här ser ut att trivas också. Jag är väldigt sugen på. Jag tycker det ska bli kul att se den här. Det här är Clarkia. Jag har aldrig sett det innan. Jag hoppas att den trivs här. Att det kommer lite blommor. Och krassen direkt sådär. Ja, här är det ogräs. Och där i har vi lite rosenskära. Sinja, rölika. Och här är min rosenskära som typ växer på bäst. Mycket, mycket direkt sått. Det regnar lite igen det här året.
Jag tror det är också mest för att det gick åt så himla mycket blommor till framsidan i år. För att jag ville se henne ha lite blomster där också. Så jag tror att nästa år får jag nog kruta på lite. Lite extra. Bajsar du? Melon. På vissa sorter får fylla här. Och kanske lite mer grönsaker. Det hade varit trevligt. Men vi ska... Alltså det känns lite onödigt att vattna. Nu börjar det regna igen, men strunt ut. Vi kör ändå. Det kan vara bra lite extra. Det fastnar. Hej hörni, ursäkta att jag startar den här dagen lite sent, klockan är redan 2 snart. Jag håller på att sy en klänning. Jag har haft det här som en tanke att jag ska göra rätt länge. Och idag så kände jag att nej, men jag börjar väl, så får vi se. Så det här är då bröststycket. Så jag precis har gjort en plats för mitt huvud och follat. Den. Och nu hade jag tänkt att försöka fortsätta zigzacka kanterna och sen sy ihop allting. Jag har dock inte, jag måste läsa manualen på min symaskin. Jag har inte riktigt lyckats hitta rätt zigzagsöm än. Jag tänker att jag ska försöka läsa mig till och se om jag hittar. Jag har skrivit ut nu, jag har... klippt ut alla delarna, för det är 2 delar till kjolen, 2 delar ärmar och sen ett bröststycke. Jag tänkte jag skulle börja där. Vinko är hos sin farmor och farfar och vi ska åka dit 16:00. Blir bjuden på lite mat, vilket är ju super, super mysigt och trevligt. Och Mila har typ precis vaknat och det regnar idag. Alltså det regnar så mycket. Och anledningen till att det blev så sent start idag är för att vi är så sega. Eller vi var väldigt sega idag i morse. Alltså vi fick sovmorgon, vilket är jätteovanligt. Barnen vaknade inte förrän 8:30. Det var helt sjukt. Men Viggo var vaken 2 timmar i natt. Och alltså från 12 till 2. Och han bara liksom... Han pratade om att han såg någonting liksom i rummet och så fick vi tända lampan, men ändå så såg han någonting och som han tyckte var läskigt och hit och dit. Och han hade ont i huvudet, han hade ont i benen och ja, det tog jättelång tid för honom att somna om. Jag och Kalle har varit lite sega nu på morgonen och inte gjort så jättemycket. Det har varit väldigt så här lunk. Och jag behöver städa, eller vi behöver städa här inne. Men jag tänkte faktiskt att jag skulle fortsätta med klänningen. Men jag ser fortfarande hinner, en liten stund i alla fall. När jag och Kalle hämtade stenen så i fredags så såg vi ju våran anka. Alltså vi trodde ju typ inte att han hade överlevt. Vi har ju tyvärr bara en kvar. Men då var han där nere vid dammen. Och det är ju så synd om han. Och alltså... Det som är jobbigt är ju att han liksom är själv. Det är det jag tycker är lite jobbigt. Att han inte har någon typ. Men. Nu. Hej. Tittar vi ut genom fönstret. Och där är han. Så jag tänkte att jag skulle stänga ut hönsen. Så att han får komma in och äta. För de. Vi. Fan. Vi har märkt att. Tyvärr att hönsen inte riktigt accepterar honom. Så det är jättebra. Vi har märkt att hönsen inte riktigt tycker om att han går och äter av deras mat. Så jag tänkte att jag skulle stänga ute. Hönsen nu. Så får vi se om han vill komma in och äta. Hej! Ska du komma in? Jag ska öppna åt dig. Jag ska inte... Ja, då. Lite rädd. Inte om du blir någon... Tomt.
Hopp. Kika. Det här känns lite spännande och lite läskigt. Jag är lite vanlig. Jag vet inte riktigt. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om passformen. Men den är ju lite lös. Och tanken är då att jag ska sitta... Jag kommer köpa ett resår och sätta här så att den liksom kommer typ stanna där och det kommer liksom puffet kommer försvinna lite. Ni förstår. Jag ska göra en kanal där och sen. Hej hörni. Idag är det måndag. Jag får börja med att bara ursäkta för en väldigt hoppig vlogg, eller i alla fall från söndag till idag. Det blev liksom inte så jättemycket filmat igår. Dels för att vi hade en så seg morgon och sen för att vi var iväg till Kalles föräldrar. Så det enda ni fick se mig göra var ju typ att sy igår. Och jag kände typ att jag ville så här, jag har inte avslutat vloggen men jag ville också bara hoppa in och... Det blev lite tråkigt så här. Jag kände att det var lite tråkigt för att titta på. Men förhoppningsvis blev det tillräckligt mycket roligt de andra dagarna i alla fall. Klockan är snart 6. Barnen ska sova om en stund. Tjena! Var ska du? Ska du ha din tutte? Båda två? Vad gör du? Börjar du bli trött? Börjar du bli trött? Vill du sova? Vill du sova? Vill du sova? Nej. Nej. Okej. Ja, alltså det här med att jag började sy en klänning igår var ju sjukt spontant. Jag har tänkt på det ett tag men aldrig liksom riktigt börjat och då kände jag igår att nej men fasen, jag börjar och testar. Så jag började med det här projektet igår och jag är färdig idag. Och jag har nog hittat en... lite av en hobby för jag har insett hur roligt det var och det blev faktiskt riktigt bra. Jag är lite så imponerad över mig själv för att vara min första klänning. Så jag ska visa er resultatet. Okej, okay. Är ni beredda? Så här ser den ut. Jag gjorde precis klart det sista, vilket var att folla de här rosetterna som jag har gjort för att så här göra den här ballongärmen här. Jag funderade på om jag skulle vänta och köpa resåband. Men sen tänkte jag att nej, men jag har ju tyg över. Och det kanske är lite gulligt med så. Och sen har jag även gjort ett band i midjan. Så här ser den ut. Jag hade liksom... Jag tog ju en så här... jag kommer inte ihåg vad hon hette. Men jag hittade en blogg. Där hon hade... Den här personen då hade skrivit ut... ja men mått hon använde sig av, så jag kopierade dem helt enkelt bara för att liksom få ett hum på vilken mått jag skulle ha. Det var så svårt att gissa liksom. Så då gick jag efter hennes mått. Och då blev det liksom härifrån och upp och inte bandet då. Sen tyckte jag liksom att den blev lite, jag ville gärna ha lite längre. Så då kom jag på själv att jag skulle sy dit en volang. Vilket blev väldigt trevligt måste jag säga. Och sen tog jag ju... om en egna sån här band och sen sydde ett band till midjan. Och jag har klippt ut det. Jag hittade ett annat tyg som är en duk som jag aldrig använder för den passar inte riktigt in någonstans. Så då har jag klippt ut det istället och ska göra en klänning av det. Så det känns som att en ny hobby kanske... Hej! En ny hobby kanske har så här... Ja, jag har hittat en ny hobby vilket känns väldigt kul. Men jag tänker att jag kanske ska ha den på midsommar. Det blir nog bra. Men, som sagt, barnen ska strax sova. Jag ville liksom bara hoppa in här och
avsluta vloggen och sen avsluta så att ni fick se klänningen färdig i alla fall. Så, men jag tänker att vi syns helt enkelt i nästa vlogg. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Hoppas den inte blev för hoppig för er. Får ni ha det så himla bra, så syns vi snart igen. Puss och kram. Hej då!